Att kvinnor i Sverige får sina liv begränsade. Mm, det här är ju ett mönster som mest liknar könsapartheid, men som faktiskt drabbar både kvinnor och flickor i vissa förorter. Titta här. Men en grupp religiösa unga män har ändå hittat hit och stoppar nu tjejer på väg till festen och försöker övertala dem att inte gå in. Aleikum salam. Man känner sig sviken. Mitt liv håller på att rasa samman. Och ingen gör någonting. Grannar irriterar sig på att hon lever ensam. Att hon har hundar som enligt tolkningar av islam är ett orent djur. Att hon och hennes vänner tar ett glas vin när de grillar på hennes uteplats. När man kom hem så kunde blommorna ha varit förstörda. Saker förstörda. Kunde ha kvinnor som kunde klampa in och tala om att här ska ni inte dricka. Jag fick höra många gånger att jag skulle skaffa mig en man. Vem sa det? Ja, blandat folk härifrån. Kvinnor och män? Kvinnor och män. När vi jobbar kvällstid så är det ju få tjejer ute med miljöerna. Vad innebär få? Nästan inga alls. Al-Azhar-skolans buss kör lågstadiebarnen mellan skolan och bostadsområdena i Tensta och Rinkeby. Flickorna hänvisas till dörren längst bak och pojkarna till de främre dörrarna. Forskaren Devin Rexvid ser en parallell till bussarna i Alabama i USA på 50-talet där svarta tvingades åka längst bak och vita där fram. Jag känner nu att vi har förlorat mark.